Tack så mycket för det introt. Vi har en typsnitt situation här, tror jag. En internet of money ska det stå i alla fall. Som sagt, bra inte. Det har ju snackats väldigt mycket, skrivits väldigt mycket om det här Bitcoin. Många väldigt smarta människor har ju gått ut och sagt att det här kanske är den största innovationen inom datalogi sedan internet självt. Och samtidigt så är det ju såklart kontroversiellt. Pengar är någonting som på något sätt är väldigt nära oss liksom. Vilket gör att samtidigt som det här är något helt nytt och således ofta missförstås väldigt mycket. Jag tänkte catcha upp er i alla fall för ett startup-perspektiv. Gå igenom en grej som kanske kommer att få ett Nobelpris någon gång, och så gör vi det på under en kvart. Ska vi se hur det går. Men så här, under IT-bubblans glada dagar så förutspådde man ju alla möjliga typer av fantastiska saker som skulle ske med hjälp av det här internet. Det skulle revolutionera samhället på 100 olika sätt, och vissa skedde inte. Bland annat Milton Friedman uttalade sig vid något tillfälle och sa att internet är fantastiskt, det kommer förstöra för myndigheter i alla länder. Det enda som saknas men som kommer fixas, det är att det kommer finnas en pålitlig form av e-kontanter, sa han 99. Och sanningen är att man har ju alltid trott inom techvärlden att betalningar kommer att vara en del av nätet. Way back när man designade HTTP-protokollet. När man skulle spesa upp alla felkoder. Ni vet, 404 är file not found. Så la man in en felkod. 402 som är liksom payment required. Så här kommer det kosta pengar. Och sen så tänkte man så här att det kommer de lösa i framtiden någon gång. Så det kommer ju funka liksom. Och sen så spolar vi fram 20 år fram i tiden, 2014, och pengar på nätet ser i mångt och mycket ut så här. Det är mycket internetbanker som ser ut som på 90-talet, kreditkortslösningar som är egentligen uppgraderade 50-talsgrejer. Och det här är någonting som ur ett ingenjörsperspektiv känns som att så här ska det liksom inte vara. Och ni vet hur i varje företag så finns det alltid någon ingenjör som får spel på hur saker funkar och bygger om grejer liksom. Och så har det varit lite grann här också, att ur ett ingenjörsperspektiv så är det ju konstigt att det inte finns en app som man kan tänka hem till sin iPhone som kan programmeras till att automatiskt i vissa omständigheter skicka mikrobetalning till andra sidan jorden. Rent tekniskt så känns det ju som en trivial grej. Och varför funkar inte det utifrån vårt befintliga system? Och det finns massa olika skäl till det här. Hur det har blivit så. Banker är kanske inte så de största innovatörerna. Och samtidigt så finns det ju olika regulations i olika länder som bankerna måste följa. Och då blir det liksom ett lapptäcke. Så om man nu ska bygga runt det här systemet då, och bygga nya digitala pengar. Hur gör man då det? Alltså det man behöver är någon slags register, en databas över vem som har vad. Right? För om pengar vore en fil på datorn som man kunde mejla till någon, då hade man ju kunnat bara kopiera den och mejla den igen. Och så kopierar man den och så mejlar man den igen och så vidare. Så det måste finnas någon slags register som håller koll på vem som äger vad. Andersson har 100 och Pettersson har 200. Och nu skickade Pettersson 100 till Andersson, och då har Andersson 200 och Pettersson 100. Men då kommer ju frågan, vem ska driva det här registret? Och till det 2000-talet så var det lite olika typer av företag som gjorde tappra försök till det här med olika typer av e-guld och liknande. Och de blev nedstängda ganska snabbt av myndigheter. Dels för att stater gillar inte när företag börjar dela ut pengar. Men också ur ett allmänt användarperspektiv, vem är de att ge ut elektroniska pengar? Och om de driver den här databasen över vem som har vad, då kan ju de
egentligen göra lite vad de vill med den. De kan ju plussa på saker i sina egna och sina kompisars listor ut och dit. Så det är väl liksom inte ett bra system. Och frågan som har varit inom datalogin är så här, kan man lösa det här decentraliserat på något sätt? Det vill säga på ett sätt så att det inte är, precis som BitTorrent är en decentraliserad version av Napster, där det inte finns några centrala server, kan man göra samma sak med pengar? Kan man göra ett system där alla driver det här registret tillsammans? Vilket i praktiken innebär att alla har hela den här databasen hos sig själv. Och varje gång Andersson ska skicka pengar till Pettersson, ja, då CC:ar han hela världen på det här. Och det är rent tekniskt väldigt ineffektivt, men vi bortser från det. Det fick de att funka liksom. Men 10 000 kronors frågan i det här är ju, i ett sånt system, ni vet, på nätet så är alla tjuvar och lögner och skurkar. I ett sånt system, hur kommer man överens om en gemensam bild? För om jag har hela databasen och den där tjuven och lögner och skurken har hela databasen och den tredje och den fjärde, hur vet man vems version som är den riktiga? För alla kommer ju ljuga och säga att jag har lite mer än vad jag borde ha. Och hur skapas de här digitala pengarna in the first place? Vem ger ut dem i sådana fall? Och det är det är den här frågan som uppfinningen Bitcoin eller kryptovaluta lösningen på. Och man har löst det på ett väldigt speciellt sätt. Man löste det genom att rösta. Men inte med sin identitet, för det finns ingen identitet på nätet. Men man kom på ett sätt att göra det här genom att man röstar med processorkraft. För det finns en algoritm, ett program som man kan köra, som kan bevisa för världen att man har gjort en viss mängd datorarbete. Här kommer nerdsliden. Insisterar på att köra det här. En kryptografisk hash. Ett väldigt enkelt program. Ni stoppar in vilken in data som helst. Det kan vara tre bokstäver, det kan vara hela Bibeln. Och det kommer ut 64 tecken rappakalja. Och det kommer alltid ut samma om du stoppar in samma in data. Och ändrar du ett litet tecken, ja, då blir det helt annan rappakalja. Så att i det här fallet, om man lägger på en etta på slutet, ja, då blir det en helt annan rappakalja. Och lägger man på en tvåa så blir det en tredje och så vidare och så vidare och så vidare. Och det här var någon väldigt smart person som kom på att, men vänta lite nu, om vi inte kan förutse den här rappakaljan, det innebär ju att om vi sätter regler på hur den ska se ut, till exempel om vi ska börja med en nolla, ja, då måste man ju prova sig fram. Och i ett binärt system när det är ettor och nollor, så sannolikheten att det blir en nolla först är ju 50%, och sen så sannolikheten att det inte blir nolla igen, ja, det blir en på fyra. Och en nolla igen blir en på åtta och så vidare och så vidare. Så att man kan ställa krav på att det ska vara ett visst antal nollor här. Som då visar att man måste ha kört den här algoritmen väldigt många gånger. Och det här gör man då. Det här är ju liksom... Det här använder man då för att kontrollera att ingenting har ändrats längre bak. I och med att varje nod i det här systemet som är decentraliserat tar emot alla transaktioner som man har sett. Man tar emot tidigare kända läget i systemet och sen så kör man den här röstningsprocessen. Och när man hittar en sån rappakalja hash med rätt antal nollor hit och dit, så kan man annonsa det för världen som enkelt kan kontrollera att det stämmer. Och varje gång ett sånt här, det kallas för block, hittas, så säkerställer det alla andra block längre bak. För att om någon skulle vilja gå tillbaka en månad tillbaka i tiden, om Andersson skulle få för sig att vilja lura Pettersson och ändra någonting, den här betalningen som han gjorde för en månad sedan, och då skulle han ju behöva göra om allt det här kryptografiska arbetet som har skett sedan dess. Vilket är extremt resurskrävande och dyrt. Och alltså för praktiska syften omöjligt. Och det här kryptografiska arbetet, det belönas av det här systemet enligt överenskommelse med bitcoins. Som då inte är några mynt. Och det är inte ens, liksom, inte ens digitala mynt. Det är inte en fil, det är bara en pinne i en databas.
Som då produceras i konstant mängd varje timme. Vilket då innebär att ju fler det är som gör det här, desto mindre kommer varan av dem tjäna. Men desto säkrare blir systemet. För att det blir dyrare och dyrare att försöka överrösta alla andra. Och det här har då blivit en stor industri. Det finns hela företag som har serverhallar. Bland annat ett som heter KNC som du kommer få höra om alldeles snart. Som har hela serverhallar i norra Sverige. Som har såna här maskiner som bara kör ett enda litet jätterudimentärt program. Om igen. Och det här är en jättebusiness. Och det här kan man ju tycka kanske är slösaktigt. Men sanningen är att det man får för alla de här pengarna och den här el- och ansträngning, det är ju att man får en gemensamt överenskommen sanningsbild. En slags gemensam databas som vem som helst i hela världen kan skriva till. Som är en överenskommen sanning. En konsensus. Och det är det här som är uppfinningen och det är det här som kan ligga till grund för alla möjliga typer av spännande innovationer. Men vem är det som kör egentligen? Och det är det här som folk ofta missförstår. Att det är jag som kör. Eller det är du som kör. Eller det är alla som kör och ingen. Det finns liksom ingen chef i det här. Det finns ingen vd, inget företag. Ingenting. Ungefär som vem är det som kör metersystemet? Det är en konvention. Vem är det som kör guld? Också en konvention. Så det man får av det här i den här sliden. Min första Google-sökning 1994. Det man får av det här, det är ju ett digitalt objekt som har värde. Är ni med? Det förhåller sig som en hockeybild förhåller sig till ett utdrag från Wikipedia. Så det är information i det ena och det andra, men hockeybilden, den är begränsad och den har ett visst värde. Och helt plötsligt så har vi ett digitalt föremål som har värde. Ett annat sätt att se på det här, det är ju som digitalt överförbart guld. Och guld är en väldigt bra metafor, skulle jag säga, för saker som en bitcoin gör. Och hur får det här guldet värde, brukar ju ofta folk fråga. Liksom. Varför är det värdefullt, det här digitala guldet? Ja, det är värdefullt egentligen av samma skäl som vanligt guld. Det finns en begränsad mängd och det är användbart i handel. Väldigt enkelt. Och det här, hela den här guldgrejen visar lite grann också hur stor omväg nördarna har gått för att bygga runt alla de här problemen. Man har inte byggt runt på betalningssystemsnivå. Man har inte byggt runt på banknivå, inte ens på centralbanksnivå. Man har byggt runt hela vägen ner från guld i princip. Och där någonstans ligger också branschen. Att det är lite medeltida på många sätt. Man har uppfunnit guldet, men man vet inte riktigt hur ska man förvara det på ett säkert sätt. Vem vågar man ge det till? Vem kan man lita på? Ja, ingen som har börjat tänka på så här, om jag lånar ut mitt guld till någon, kan jag få tillbaka lite mer guld sen? Och så där. Men frågan om vad det är värt, om man ska mäta det i pris, är ju en sån fråga som, hur vet man vad det är värt? Ingen vet vad det är värt, är ju sanningen. Det sker spekulation, valutaspekulation. Och det har varit många bubblor, det har ni säkert läst om. Priset drar åt skyarna och tidningarna skriver om det här. Och sen så kraschar det och tidningarna skriver att bitcoin, det var bara en bubbla. Men det man missar när man diskuterar bubblor, det är ju att priset går, när det väl kraschar, när det är panik på marknaden och den här grejen kommer aldrig funka, så har ju priset aldrig gått hela vägen ner till noll. När det är som mörkast så är det fortfarande så att de här digitala värdegrejerna, de här digitala guldklimparna, har någon slags värde. Vilket är precis som tulpaner i Amsterdam som folk gillar att ta upp. Att tulpanbubblan kraschade, men tulpaner har ju ett värde. Man kan gå in på Ica och köpa en bukett tulpaner. De har ett pris.
Och vad gäller överföringar på nätet så spelar det kanske inte så stor roll vad specifikt värdet är. Det är användbart oavsett. Så det man får ut det här, det är liksom ett för första gången ett globalt överenskommet pengasystem. Som man kan använda till alla möjliga typer av häftiga grejer. Man kan köpa datorer på Dell eller flygbiljetter eller någonting. Eller så kan man köpa knark på Silk Road. Eller, och det här är det som jag tycker är valt, man kan skanna ett foto på någon snubbe som sitter i kylan och demonstrerar mot regeringen i ett fjärran land. Man kan skanna det fotot och skicka pengar till den proteströrelsen som då kommer fram omedelbart till gatan på andra sidan jorden. Och ingen inblandad i det här har registrerat ett konto någonstans. Det är lite den här grejen som... När man har upplevt det så... så får man liksom en känsla för styrkan i den här grejen. Sen så finns det alla möjliga typer av andra användningsområden som jag inte ska gå in på i längd. E-handeln blir väldigt mycket bättre för allt bedrägeri försvinner, transaktionskostnader försvinner. Behöver inte skicka så mycket personlig information om de blir hackade och sådär. Du kan göra programmerbara pengar av olika slag, mikrobetalningar, automatiska kontrakt, och det är bara liksom pengabitarna. Det finns en helt uppsjö av innovation. Och riskkapitalet börjar rulla in. I år så här långt, vi är nu i slutet på november, så har det redan dragits in 400 miljoner dollar i bitcoinbolag. Vilket är att jämföra med för 2 år sedan när det var 2 miljarder dollar. Och siffran 400 miljarder är väldigt lik den som investerades i Sverige. Som var 300 någonting, hörde vi alldeles nyligen. Det vill säga att bitcoin-ekonomin är ungefär storleksordningen som Sverige. I riskkapital i alla fall. Men det som jag tycker är det mest spännande med allt det här. Det är att man skapar förutsättningar för innovation. Som inte kräver någons tillåtelse. Alltså om ni tänker på det mytiska saftståndet som är liksom en liten business som barn gör för att tjäna pengar av grannarna. Som egentligen liksom, det är svart handel. De har ju ingen F-skatt, betalar ingen moms, arbetsgivaravgifter och så vidare. Inget registrerat bolag. De har inte registrerat ett inlösenavtal hos en betalningsförmedlare och så vidare. Så vidare, så vidare. Right? För att om de hade behövt göra det så hade det inte funnits några saftstånd. Och är det inte konstigt att det fram tills nu inte har funnits i en digital värld som vi lever i någon motsvarighet till detta på nätet? Att ett barn inte på ett enkelt sätt kan ha någon gullig liten business som de lägger ut på nätet för att ta emot betalningar från föräldrarnas vänner och grannar och whatever. Och nu helt plötsligt så finns det. Och sen kan man ju också använda det för att ta digitala betalningar på sitt fysiska avstånd. Men jag tror ni förstår lite grann vart jag vill komma med det här. Så frågan är ju att nu när finansiella tjänster, saker som har med pengar att göra, inte längre är tätt kopplat till stora krav på tillstånd och licenser och hit och dit. Vilka häftiga grejer kan man tänka sig vad gäller ekonomiska tjänster är det som byggs av några 20-åringar i ett garage någonstans? Och det är det här som vi ska diskutera med vår eminenta panel av bitcoinbranschmänniskor som är på daglig basis in the nitty-gritty av hela den här komplexa världen.